er. Idag tänkte jag göra en jätterolig video. Det är nämligen så att jag har skrivit på alla mina sociala medier att jag söker desperat efter Too Faced Melted Lipstick. Och alltså jag försökte verkligen söka på Google precis överallt efter dem. Men jag hittade dem inte någon, eller jag hittade dem men det gick inte skicka till Sverige, så jag har varit helt bara, jag visste inte vad jag skulle ta vägen och jag var verkligen tvungen att ha dem. Så sen fick jag reda på att de fanns på Sephora i Stockholm, Göteborg och Malmö. Men jag bor inte i närheten av någon av dem. Och då var det en kompis med mig som heter Felicia som bor i Skåne som bara, Jonna, jag kan ju köpa dem till dig. Så jag skickade pengar till henne, så hon gick in på Sephora, så hon köpte massor till mig. Så idag tänker jag göra en video och visa hur de ser ut på och ja, lite sådär. Jag är jättenöjd med de här och de är lika bra som jag trodde att de skulle vara. Och jag vill bara säga så här, den här videon är inte sponsrad utan man kan faktiskt visa produkter utan att det är en sponsrad video. Så ja, så att ni inte tror att bara för att man visar upp någonting så är det sponsrat. Nej, så är det inte. Jag har 5 stycken som jag ska visa upp och det är de här. Tyvärr så fanns inte alla färger inne som jag ville ha. Så det fick bli 5 stycken bara. Jag saknar Chihuahua, Frosting och Korall. Det är de färgerna som jag jättegärna vill ha. Men de fanns inte i Malmö och jag var uppe i Stockholm och kollade också. De fanns inte där heller tyvärr. Så jag får försöka fixa dem på något annat sätt. Om de kommer in eller något sånt. Ja. Men jag har i alla fall de här 5 och jag är jättenöjd över dem. Så nu ska vi se hur alla ser ut på. Yay! Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Wanna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something, something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up. Hey, lights go out when I see you moving up. Hey, like the air. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us kissing in the moonlight. Oh, hey, I'm just saying, if I was your girlfriend. Oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, we're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kissed me slowly and had me in your arms? Oh, you make me det var alla mina liquid lipstick från Too Faced och jag är så glad att de här är hemma hos mig nu och att jag faktiskt har de här nu för att jag älskar dem så mycket. Och jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon för att den var lite annorlunda än vad jag brukar göra, men jag hoppas att ni gillar den och jag kommer köpa fler såna här. Så ni som bor i Stockholm, Göteborg eller Malmö, snälla säg till mig när Korall, Chihuahua eller Frosting kommer in, för då måste jag ha dem. Jag måste ha dem verkligen. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon, så ses vi nästa. Bye bye!